Va? Era med ihop. Ja, jag vet. Jag har inte velat säga något. Han var hemma hos oss igår. Det känns så fel att han var där, men inte du. Jaha. Ja, men vi har gjort slut så han får göra vad han vill. Hon också. Eva. Det är bara det att vi har varit uppe i 1000 år. Och så tar det 2 minuter för honom. Så han är ihop med någon annan. Fan också. Fan. Tjena. Tjena. Få kanske. Så. Eva. Kolla, ska du se något riktigt gulligt. Tjena småbrudar. Tjena.